Hej hej! Idag tänkte jag göra en mellandagsrea-haul. För idag var jag och min kompis på mellandagsrean. Så ja, då har jag en massa påsar här att visa för er. Jag har köpt. Så vi kan ju börja på Lagerhaus. Påsen ser ut sådär. Och där köpte jag en grej. Jag köpte sugrör faktiskt. De ser ut så här, jättefina. Så jag tänkte att jag skulle kunna få i en video eller någonting. Och de här kostade 36 kronor. Sen så var jag inne på H&M. Då fick jag en sån här liten påse och där köpte jag två saker. Först så köpte jag en mascara som ser ut så här. Och det är Maybelline New York's 1x1. Vad heter den? 1x1 Volume Express Mascara. Och den här kostade 75 kronor på rean. Och jag har hört väldigt mycket bra om den här mascaran. Och nu när jag var på rea så tänkte jag, varför inte köpa den då? Ska vi se hur borsten ser ut. Borsten ser då ut så där. Och den ser väldigt bra ut. Små piggar och så. Så den här ska bli väldigt flexibel. Så den här ska bli väldigt rolig att testa. Och sen det andra jag köpte var en gel eyeliner från Maybelline New York. Och jag köpte deras Lasting Drama Gel Eyeliner 24 Hours, tror jag den heter. I färgen Black. Så jag har velat prova ett tag. Och då får man alltså med gel eyelinern och en liten borste till det. Och den här kostade 119 kronor. Sen så var jag inne på Nina Tricot. Fick jag en liten påse där. Och där köpte jag en pyjamas. Så det var supersöt. Och båda de här var på rean. Så först så köpte jag de här pyjamas-shortsen. De är supersöta. Så det är ett par mörkblå shorts med ljusrosa prickar. Och så lite volanger och sånt här nere. Och en rosa rosett där. Och jag tyckte de var supersöta. Och den här kostade 49 kronor. Och linnet som jag köpte till den ser ut så här. Jag tror inte att den hör ihop egentligen, men jag tyckte det var jättegulligt. Och det ser ut så där. Ska se om ni kan... Så. Jag vet inte vad det står, men det står väl på franska. Och det var ljusrosa. Och passade jättebra till byxorna. Och det här linnet kostade 64 kronor. Och jag tycker det är supergulligt. Och sen inne på Lindex så köpte jag tre saker. Så då köpte jag först två par lösögonfransar, för när jag var på Lindex för ungefär en vecka sedan så köpte jag också lösögonfransar. Och då var det två Ardell lösögonfransar för 99 istället för en kostar 70 kronor. Så då köpte jag det. Då köpte jag en Natural och en Glamour. Och jag tyckte Natural var jättefin och den ser väldigt naturlig ut så. Så jag köpte två till för de var fortfarande två för 99. Och de är jättefina, så jag kan fokusera. De ser ut så där och de är jättenaturliga och jättefina. Och jag hade de här på julafton, så jag tror jag kommer ha de här imorgon på nyår också. Och det sista jag köpte på Lindex var den här supersatta tröjan som ser ut här. Det är då en mörkblå, vit, randig, lite tjockare tröja. Och så på står det Holly White. Och jag älskar verkligen den här kollektionen på Lindex. Och det står i lila och i mitten så är det ett lila Eiffeltorn. Och jag tyckte det här var så himla söt och jag älskar verkligen. Och den här kostade 100 kronor på rean. Och sen den sista affären jag var inne på var The Body Shop. Och då fick jag en jättestor påse för det var den sista påsen jag hade. Och då köpte jag ett body butter som ser ut så där. Och det är i doften blueberry. Blåbär. Och den luktar så himla gott. Så ser den ut. Och ja, den här luktar jättegott. Och den här kostar från början 185. Och nu kostar den 95 kronor. Och jag har aldrig haft ett sådär stort body butter från The Body Shop innan. Så jag tyckte att det var dags att köpa det. Så ja, det här var då min mellandagsrea-haul. Och jag hoppas att ni gillar den. Så hörs vi. Hejdå!